Det är vår i luften i Medåker, trots att det är slutet av september. För Igår på måndagen fick styrelsen för Medåkers friskola äntligen klartecken att starta friskoleverksamhet med planerad start höstterminen 2021. Och Det är förstås en stor seger för såväl styrelsen som för de boende på landsbygden i den norra kommundelen av Arboga. Och förstås för närdemokratin. Det landar fortfarande, beskedet. kom lite chockartat för oss alla. Eh, nog för att vi trodde att vi skulle bli beviljade till slut vår ansökan om friskola i Medåker men eh, det gick väldigt fort på slutet nu så att, det kändes fantastiskt roligt.